Vi ska ta en sån här. Ibland så hatar jag att jag är världens största tidsoptimist, men tur att du är med och kan styra upp mig lite. Boom! Där oss har landat. Vi är i Amsterdam, 30 minuter kvar. Hong Kong, here we fucking King Kong. Just nu så sitter vi på flyget på väg till Hongkong. Stämningen på topp. Alla är extremt exalterade. Sjukt taggade. Vi har precis fått in menyn för måltiden under resans gång. Och det ser sjukt spännande ut. Alltså jag är så jävla sugen på de här rätterna. Nej, taj... Ja. Bing bara bom, welcome to Hong Kong. Chilla här några timmar, sen vidare till Bali, slutdestinationen. Ja, jag har precis beställt in en... Jag har ingen koll på egentligen vad det är, för att allting stod på kinesiska. Men ja, jag testar det på då. Helt okej, lite spicy. Typ inte så jättemycket smak. Äntligen framme i Bali. Resan har varit över 25 timmar lång. Vi är helt slut, men det är så jävla skönt att få äntligen landa här. Som tur är så är taxiresan bara 10 minuter till hotellet, så det kommer bli jäkligt skönt att komma fram faktiskt. Den här resan har varit jäkligt lång. Precis anlänt till det andra hotellet där vi ska ha våran öppningsceremoni. Sitta här med alla andra deltagare, det bara strömmar in. Först av tungan. To you all. My name is Alexander Durosso and I represent my country, Sweden. Hi Sweden, my name is Reed. I'm a surfer from Australia, also a teacher, gym instructor. I like to do many things, as you can probably gather. Met my man here. Wish him all the best in the competition. Yeah, we're gonna have a good time, so stay posted. Look at the top of his head! Seriöst. Jag säger åt killen som ska fixa mitt hår att jag vill ha volym, och han slänger in gelé i håret så det blir som en jävla backslick. Jag tror man jobbar med proffs. Alltså nu, bara spray här. Tillbaka på rutet eller? Ja, men det är så seriöst. Hur svårt ska jag ge mig en sprayburk? Vad vill du ha? Sprayburk. Vad ska du göra för något? Fixa håret. Så det blir bra eller? Ja, det är på tiden. Greetings, my name is Alexander Durosso and I represent Sweden. Första dagen avklarad här i Bali.
sjukt hektisk och alla har bara sprungit runt och varit helt galna. För det är så himla mycket grejer som man ska hinna med. Nu precis hade jag en photoshoot och även en inspelning för en tv-sändning som kommer sändas senare. Men nu måste jag fan gå och lägga mig.